Hej på er mina hundvänner. Vad är det som händer här? Jo, det är Yvonne och Thomas Sundberg som är på väg att hämta mig. Hemma hos mig astidigt en lördag morgon. För vi ska till Norsjö. De ska vara tävlingssekreterare och tävlingsledare. Och jag ska döma. Här kommer jag. När jag dömer så gör jag det som privatperson. Jag representerar inte Rackarungarnas hundskola. Men Yvonne och Thomas tyckte vi skulle göra den här filmen för att visa hur det ser ut bakom kulisserna. Och det kan ju ni som följer kanalen på YouTube tycka är intressant. Så kolla in. Här går vi runt och kollar i vilka områden vi ska få vara och hur vi ska kunna lägga upp det. Vi ska ordna en TEM, inomhussök. Alltså 4 olika inomhussök i rad. Det är klass 1. En gömma i varje. Som ni ser så är vi i en träindustri. Och det kan ofta vara väldigt utmanande för hundar. Det blir dammigt och svårt liksom att nosa. Och ofta ganska starka dofter från träet i sig. Så att jag ska vara medveten om det. Att miljön är kanske inte så lätt som det kan tyckas vid en första anblick. Utan jag ska inte sätta de svåraste gömmorna idag. Arrangörerna i Norsjö är ett trevligt gäng att samarbeta med. Det blir enkelt att ställa i ordning fina områden. Sen går jag runt och gör liksom 2 saker samtidigt. Dels smittar jag med min mänskliga doft så att det luktar människa lite här och var. Och samtidigt kollar jag om jag hittar några riktigt bra ställen att sätta gömmor på. Och vad är ett bra ställe då? Jo, ett ställe som inte är allt för lätt och inte allt för svårt. Men ändå lätt för mig att kunna säga att det var rätt eller fel. Alltså att doften håller sig på sin plats och inte svävar iväg och doftar in i andra saker. Sånt vill jag försöka få till. Här har jag även ett plastband där jag kollar liksom om det blåser på ett speciellt sätt runt golvet. Och så där. Ett golvdrag. Och sen är det dags att ta fram kittet, dofterna och börja preparera. Jag har gjort som en liten minikitt här. Och nu har tävlingen rullat igång. Här lämnar jag ett protokoll till sekreteraren. Och nästa tävlande blir Marie Forsman och hennes labrador Krut. Lite instruktioner först om vad som ingår och inte ingår i området. Vi har gjort en digital banvandring och lagt ut den, men det kan ändå vara skönt när man ser det på plats att få klart för sig alla gränser och så. Som domare tittar jag på starten och sen själva söket, hur motiverad hunden är. Deras samarbete och hur hunden agerar när den börjar närma sig doften. Och ja, och hur snabbt föraren förstår att här är det någonting. Sen ska man lite snabbt plita ner sina tankar på protokollet och ta tiden från tidtagaren. Som väntar tålmodigt. Här går Marie in i sitt tredje sökområde. Innan tävlingen har jag stegat runt i varje område enligt en speciell stegmetod och därigenom fått en lagom maxtid. I det här området är det 2,5 minut. Bra! Jättekul!
det är så roligt att se folk lyckas. Och de är så duktiga. Ja, ibland kan även superduktiga ekipage göra någon liten tabbe som gör att de missar någon gömma. Men överlag är de ju så duktiga. Och ibland kanske jag kan flika in något tips där som gör att de blir ännu vassare till nästa gång. Överlag är det superroligt att se på alla duktiga ekipage och få döma. Avslutningsvis får de lite muntlig feedback, om de vill. Han är jättefin, härligt lagom tempo. Han jobbar på, vill verkligen hitta. Han ville hitta i ettan och tvåan och trean. Jag tror att han hittade och tänkte, inte redan tänkte han. Jag vill inte säga, ja, för jag kände att han hade den. Alltså, exakt hur stolen är. Så jag bara, men alltså, jag vill inte skicka den vidare för att han har den i någonstans här. Ja, det var bra läst. Och jag tänkte också, du var liksom snurrade runt egentligen. Ja. Jag såg det, jag hade fattat vad hette. Mm. Men jag tror att han känner, nej, men jag vill inte hitta redan. Så jag vill söka lite till, men det är helt okej, ni hittar ju. Och den här, glimrande också. Snygg. Du är jätteduktig på att hålla avstånden i en plats, liksom att man får vara kungen av nosen. Skitbra! Kul. Yes, då har ni en bonusgömma där ute som ni kan fira på lite extra. Sen efter en lång, rolig dag så åker vi hem igen.